Just den här uppgiften har vi på något sätt redan räknat ut i A-uppgiften. Hur många minuter kan man ringa om telefonkostnaden inte får överstiga 400 kronor per månad? För när vi löste A-uppgiften så fick vi veta det att om jag ringde 250 minuter så kostade det 400 kronor. Och ringer jag mindre, ja då kostar det mindre. Så hur många minuter kan jag ringa om då inte den här kostnaden ska överstiga 400 kronor? Ja, då får jag ringa maximalt 250 minuter eller jag får ringa mindre eller lika med 250 minuter. Men jag tänker lösa den här uppgiften igen och tänker lösa den här som en olikhet. Jag tänker skriva här kostnaden 200 plus 0,80x ska vara mindre eller lika med 400 kronor. Så vi får träna igen på att lösa sådana här olikheter. Jag tar minus 200 på båda sidor. Den och den tar ut varandra. Så jag får här då 0,80x är mindre eller lika med 200. Och så sen delar jag med 0,80. Dela med 0,80. De två tar ut varandra och x blir mindre eller lika med 200 delat med 0,8. Vad är det? Jo, det är 250. Sådär. Sådär. Så svar. Man kan ringa. maximalt 250 minuter sådär